Ja, nu är han igång här och håller på med någonting. Jag vet inte fan. Hallå? Hej, Hej, vad håller du på med? filmar du nu? Ja, jag tänkte det. Ja, men då får ju det här bli en film då ju. Ja, helst. I och med att du bara kommer och... Ja, men jag såg att du höll på med någonting liksom, så att... Jo, okej. Jag tänkte faktiskt inte vi skulle filma det här, men vi kanske kan göra det ändå. All right. Nu kommer vi till de här grejerna vi har pratat om med kinasågar. Vi har pratat om det ett antal gånger. Ja, jo, men De precis. funkar ju säkert så bra så länge de funkar. Jo, men sorry. Men det här är ju en klassisk såg. Det är exakt samma som typ Biltema och den Finder som Lantmännen säljer här inne. Och det är nästan identisk. Och den här är ju kört väldigt, väldigt lite med den här sågen. Okej. Och nu har den börjat strula då. Va? Och han får inte igång den. För det första så var tändhatten felmonterad här inne. Jaha. Det sitter 2 klykor så som ska ihop. Det var bara en klyka så den metallgrejen hängde och dängde. Så den satte jag ihop ordentligt igen då. Va? All right. Sen tycker jag den här kopplade tändhatten är ju helt bedrövlig. Alltså det är ju precis som den passar där. Så man kan inte klippa den några millimeter och få dit den igen. Det går inte va? Ja. Men då känner jag så här då. Vad fan ska jag få tag i reservdelen till den här nu? Ja, reservspol till exempel. Jag vet inte. Ja, nej. Sen känns det ju görkonstigt att köra så då va. Men problemet är ju att han får inte igång den. Och det var ju glistan tänkte jag ju på med en gång. Att den var ju tvungen att testa då va. Och den är så jävla dålig gnistan så det är inte klokt va. Det kan ju vara något lätt. Det kan ju vara justering av tändspol eller vad fan som helst va. Men den är usel. Ser du det? Ja, den är väldigt sliten liksom. Det är knappt att det syns. Det är som ett litet hårstrå bara. Ja, precis. Så det jag kan tycka det är ju så här, hade det varit en annan såg det här så hade du lätt kunnat få tag i delar och allting då va? Jo. Men det är möjligt att det går att få tag i, jag har ingen aning. Men vi kör en liten kort video på denna så vi ser. För jag kommer inte lägga ner mycket tid på denna. Nej. Det kommer jag inte göra. I och med att en sån här, det kostar något uträtta då. Ja, det är klart. Och det har han inte lust att betala, det kan jag lova dig. Ja, nej. Och laga den för några tusenlappar. Så vi gör så gott vi kan. Och jag gör det mycket med för att jag är intresserad på vad händer med en sån här såg. Hade inte jag tog ju fram en vad heter det? Ja, skitsamma. Du ser, den är ju jättefin vet du. Ja, den ser ju Den inte... inte körd någonting med den här maskinen. Jag märker att du har en sån easy start på den också. Det är dubbla fjädrar i den. Då ska vi se här. Här ser jag också någonting här. Jaha. Varför ligger ett spår där? Han har ju aldrig haft isär detta vet du. Nej. Det är ju på grund av att de kablarna ska ligga under där. Hänger du med? Ja, det är klart. Så att de ska fastna i svänghjulet. Så där var det ett fel till då va? Vi kan ju kolla magneten hur den funkar. Det är bra magnet i den. Kolla vad avståndet är. Oj, Så. Ja, du ser ju avståndet. Ett papper ska ge den där, vet du. Ser du? Det är lika mycket avstånd. Ja. Hänger du med? Ja, nu hänger jag med. Ja. Så den har flyttat sig tändspolen här då. Den har inte varit åtdragen eller så har de justerat den galet eller någonting. Ja, vi får öppna upp det här och kolla det. Jag säger inte att de är dåliga sågarna på något sätt. Visst, de
Det är lite B-grejer med brytare och sågknappar och allting. Men jag menar, jag har ju själv köpt de här sågarna och de går bra va? När de väl funkar som sagt. Ja, men problemet är ju bara när det väl börjar att strula. Det kan du göra för vilken maskin som helst. Problemet är ju bara att det kanske kan vara svårare att få tag i delar till dem. Det är så jag tänker, eller hur? Ja, och sen om det är lönt och då fixa delar och allt där. Ja, precis. Alltså om man ska lämna in det på verkstad tänker jag. Alltså, jag menar, köp en sån maskin. Och... vad fan har jag papper? Det har jag förutseende. Köper en sån här maskin för 2000 spänn, säger det. Då kanske du kan köra i ett par år med den. Sen kan du slänga maskinen. Då är den intjänad då. Så kan du också se det. Jag vet inte. Jag vet inte hur man ska se det. Nej, inte heller faktiskt. Men jag vet att den ligger alldeles för långt ifrån här. Det är jag helt säker på. Vi ska ta och justera in den där. Men den går inte att justera in mer. Det är ju stopp där. Är det något som tar emot då eller? Nej, jag vet inte. Vänta lite. Nej. Vad fan är det här? Det går inte att trycka in den mer. Det är fast punkt där. Det går inte att justera den. Och avståndet är åt helvete för stort. Men han har ju fått igång den tidigare så. Ja. Men du ser ju att det är för stort. Ja, jo, men jag tänker det måste ha varit närmare någon gång eller? Då. Ja. På något sätt. Nu är inte jag någon geni så, men det känns ju ändå som att det borde ju ha förflyttat sig då på något sätt. Ja. Normalt sett så brukar hålen här vara lite ovala så man har lite justermån då va. All right. Så du kan trycka. Men det hålet är ju helt rakt. Det är lite större än bulten. Ja. Normalt sett så tar inte jag emot de här sågarna va? Det här var ren jävla nyfikenhet. Inget annat. Det är lite klägg där på dem men det ska inte ha någon betydelse va? Du ser den är ju inte körd någonting den här frågan va? Nej. Nej, det ser väldigt fin ut faktiskt. Men det jag oroar mig för i och med att det inte är några ovala hål där, ser du det? Ja. De är helt runda så det är en fast punkt. Det går inte att justera helt enkelt. Förutom det lilla som är med bulten här då, det är ju knappt någonting vet du. Jag ska hämta en annan tältpille. Man tycker inte att det borde vara några problem. Men... Det här är Husqvarna då va? Eftermarknads... om man tänker spoler. Då ser du att hålen är lite ovala där, ser du det? Ja, men så du har justermån där, ser du det? Ja, precis. På båda hålen. Ja. Ser du det? Ja. Men du har du inte här. Här har du två identiska runda hål. Vilket jag blir lite bekymrad efter. Men vad fan, det ser ut som... Vad likt den var den spolen. Ja. Och är man lite hemmafixare som många folk är, då har man ju tid att lägga ett par timmar på nätet och ringa runt och beställa grejer från Kina och du vet. Ja, så det går ju säkert att få tag i spolen. Men vi har inte tid här med det. Nej. Hänger du med? Ja, nej, det är ingen skillnad. Nej, men precis. Så jag vet inte vad jag ska göra faktiskt. Jag vet inte.
Sen stod det ju något nummer där. Slå det på datorn en gång där. Ja. Nej, fortsätt filma. Ja, okej. Ja. Visa tittarna. Okej. Då ska vi se här. Ja, programmet. Google. Ja, ta det lugnt nu. Då ska vi se här. Ja, yes. CD. C. David. Ja. Ja. 14. 3 Fredrik. 14.3 Fredrik. 100A. 100. Ja. Mm. Här har du någonting. Ja. Ja, det är ingen tändspole. Där har du en tändspole. Där har du något. Ja. 2 det är den. Ja. Men du får man ju beställa från nätet då. Ja, och sen kommer det väl om några veckor eftersom att det var den här utlandskuren. Lägg ett mellanslag efter F1. Mellanslag efter F1. Ja, en sån. Du vet jag från. Ja, ja. Är det med streck menar du? Ja. Bindestreck. Efter F1. Oj. Ibland kan det ha lite betydelse där. Ja, där fick vi upp några till där. Men det var inte många. AliExpress, nej men det ja. Nej, det är ju Kina. Ja, så det tar ju några veckor innan man får grejerna med. Ja. Jag vet inte vad jag ska göra. Ja, men det finns väl inte så mycket att göra åt det väl? Det man kan säga det är ju till kunden då att vi tar inget betalt för detta nu då, eller hur? Ja, nej men precis. Men jag kan ju säga till kunden att det finns tändspolar att få tag i. Då får ni beställa det på nätet. Får ni bara ange numret där va? Eller hur? Ja, ja. Men jag säger ju det att det är exakt så här. Alltså varför gör man runda hål? Fan. Ja. Men även om du har en ny tändspole, hur ska du kunna Jag minska vet avståndet? inte. Jag vet Nej, inte. det var ju det också. Jag vet inte. Men det kan hända att den är kass vet du. Ja, Jag skulle ha haft den mycket, mycket närmare. Jag kan inte borra i detta. Det går inte. nej, nej. För att då går fjärde. Jag har provat det tidigare de här och då spricker de bara va. All right. Men jag försöker tajta åt den så mycket det går åt det hållet. Sen är ju sågen, den är ju nästan helt ny. Ja. Nästan aldrig kört med. Och jag menar, alltså vi har ju Husqvarna och Jonsered och grejer som är fan 30 år. Som inte är några problem med. Men skulle det vara så att tändspolen till slut efter 20-30 år eller 10 år går sönder. Då är det så jävla lätt att bara gå in och hämta en på nätet va. Det finns ju flera som har eftermarknadsgrejer. Eller Husqvarna eller Jonsered. Du förstår vad jag menar? Ja, jo men det är klart. För det här är inte bra va. Jag kan inte rekommendera någon att köpa en sån här såg. Jag kan inte göra det. Nej, jag förstår det alltså. Det är helt omöjligt. Jag kan för fan inte ens få in måttet riktigt. Det går inte. Ja, vi trycker tändspolen så gott vi kan åt det hållet. Och jag vet att den här sågen den såldes då på Swedol. Alltså ett rätt stort företag. Jaha, okej. De hade köpt in ett gäng sådana här vet du, från Kina och så sålde de dem billigt då va? Ja, ja. Men de hade ju säkert inga reservdelar eller någonting vet du. Så man måste kolla det. Så jag tycker att ska man köpa en sån här såg från Kina då ska man se till så det finns en reservdelar hemma till dem. Ja, men det är klart. Vi hade kunnat ta hem en såg från Kina. Här, absolut inga problem. Så hade jag kunnat köpa bara 100 tändspolar och 100 förgasare och allting. För det kostar ingenting där nere va? Nej, nej, nej. Du vet en tändspole där nere. Nu vet jag har ju varit där massvis med gånger. Ja, jo. En tändspole där nere kostar 15 spänn kanske. 20 spänn. Om du går till rätt ställen då. Och då får du ändå bra kvalitet på grejerna. Förgasare, ja 30 spänn. Ja, det är ju ingenting. Nej. Och då kan man med gott samvete sälja den här sågen och ändå ha reservdelar, du vet. Startapparater och grejer. Vad händer med den här jävla fjälen på sönder i här? Ja, jo. Vad fan gör man då? Det är kört, vet du. Ja, det är en del grejer som brukar trilskas lite om man säger så. Ja. Nu fick jag den lite närmare där.
så nära det bara går. Jag ser att den har närmat sig där. Okej, det är bra. Så vi ser till att dra dem utav helvete här nu va. Så jag vet. Det kanske funkar. Jag vet inte. Nej, det märkas i alla fall. Ja. Så. Okay. Jag kommer inte ta något betalt för detta. Nej. Överhuvudtaget. Utan jag kommer bara säga till honom att vara lite mer försiktig nästa gång. Va? Mer försiktig kan han vara, mer försiktig. Han har ju knappt använt den. Nej, men när man köper grejer. Ja, det var så. Ja, det var tänka så. till lite grann. Va? Ja. Det är som jag säger att det är säkert helt okej, men se till så fan så de har reservdelat hemma till grejerna. Va? Ja. Jag vet ju att Biltema har ju någon såg där och jag vet inte om Jula också har kanske någon såg, jag har ingen aning. Men jag hoppas ju verkligen att de tänker på det, att de har reservdelar hemma. Va? Då blir allt så jävla mycket lättare. Va? Jo, men så är det. Är det? Absolut. Och de här injusteringsskruvarna, jag ser inte ens dem där i. Fy fan. Ser du skruvarna där i de hålen? Det är inga skruvar där. Nej, de är långt upp där i dem. Ja, det är inte därför vi håller på med det. Men du kommer inte ens åt skruvarna där. Jag vet inte hur fan jag satt nu. Jag satt där så. Va? Får bryta lite där. Mm. Ja, det går att komma åt skruvarna, men det är fan knappt alltså. Skit i det, nu ska vi inte haka upp oss på det. Nej. Nu ska vi se om vi kan få en bättre gnista på den här då. Så. Du får inte tro att jag är jätteskeptisk nu med de här Kina-grejerna. Nej. Jag vill bara att det ska finnas reservdelar hemma. Va? Det är allt. Ja, men det är det är det som kan ställa till det. Sen går de säkert lika bra som vilken maskin som helst. Då, va? Men hänger du med? Jo, men så är det. Det blir vansinnigt när man säljer grejer och inte det finns reservdelar. Va? Ja, nej, men det är inte bra. Nej, jag förstår det alltså. Nu ska vi se här om vi kan få en bättre gnista här nu då. Och den här korta jävla tändkabeln gillar jag inte heller, va? Vi kan ju... Samma jävla skitgnista. Ja. Kolla här. Ja, det är inte mycket till gnista då. Spelar ingen roll hur hårt jag drar. Jag får inte upp... Den är oregelbunden gnista. Men jag har sett sågar som har startat på sån gnista. Så visst förvånar när den startar, va? Så jag vill gärna kolla nästa. Det här är ju inte originalstift heller. Nu har jag släppt hit något... någon NG-kod där då. Vi slänger dit ett nytt stift där. Så vet vi att det är nytt. Så är det. Vad naturligt det känns att prata med dig helt plötsligt. Eller? Ja, kanske lite skillnad. Ja, det är kul att prata med Rebecka med. Men vad fan, jag tjatar med henne varje kväll, vet du. Ja, jo, men det är klart. Det blir ju... Jag tjatar med henne på dagarna också. Det funkar inte. Det blir väldigt... Ja, men det blir väldigt så här fantasibrist. Sen är hon väldigt duktig på att filma och sådana här grejer, va? Ja, jo, men absolut. Det är hon. Det är du också, Alex. Men hon är grym på det. Ja, men det är hon.
Den här jävla tändmattan gillar jag inte heller. Det är mycket jag gillar det. Ja, nej. Inga reservdelar och fel grejer i. Nej, men luftfiltret är okej. Ja, men det är bra. Det är lätt att göra rent och allting. Det är okej. Ja, men det är bra. Alltid något. Ja, Eller hur? ja men så är det. Det kanske är något vi kanske skulle skaffa. Någon bra motorsåg. Ja, då. Nu tar vi nog lite lugnt. Ja, men så har vi reservdelar hemma till det. Ja, jag vet inte jag. Jag Jag är lite skeptisk. när jag var nere i Kina en gång så hittade jag ju en fin såg. Vet du. Jaha, okej. Och det var ju kopia på Husqvarnas då. Och det var någon 350 eller någonting sånt där då. Och det var exakt, alltså i och med att jag har jobbat med dem så mycket, det var exakt varenda jävla knapp. Alltid, fast den hade en annan färg då. Den hade lite rödare färg och svart eller någonting sånt där då. Okej. Men jag bara får låna lite verktyg och jag skulle ner kåpor och allting och kolla. Ja, det var ju Husqvarnas. Det var exakt Husqvarnas. Ja, fy fan. Ja. Och du vet ju att jag har hittat lite av deras fabriker där de tillverkar sina grejer. Traktorn och Husqvarna och alla de där då. Så det var Husqvarnas såg. Och sen när jag sa att jag var från Sverige. För jag ville ju köpa hem ett gäng till lantmännen, vet du. Nej, då fick jag inte köpa dem. De vill inte prata med mig. Nej, inte överhuvudtaget. Då var det ju Husqvarnas, alltså riktiga såg. De hade modifierat i någon annan färg eller någonting då. Så jag fick nobben där. Jag fick inte köpa någonting överhuvudtaget. Så jag blev avvisad. Va? Fy fan. Ja, det var lite halvläskigt faktiskt. Nog om det. Nu ska vi se här. Sen får man inte hålla på med pirat och såna här grejer då. Va? Ja, nej. Det visste inte jag då. Att det var så. Va? Nu ska vi se här. Då har vi ettan där. Vi har såg där. Blåsa där. Om den startar nu, då är det ju att vi har fått tändspolen lite närmare i så fall. Och så felet till tändvatten där uppe eller någonting sånt där. Va? Eller vad tror du? Jag vågar inte svara på det då. Inte tändare. Inte jävla tändare. Det här riktigt jag med. Det är kört. Så är det. Jag lägger ner en sekund mer på den. Sådär. All right. Gillar inte starten där heller. Jävligt jobbig att dra alltså. Inte det att det är mycket kompression i den, men det är något med startapparaten jag inte gillar överhuvudtaget. Vi kan inte bara göra denna, vi får göra en annan maskin också. Det var ju ett gäng som frågade som har kommit in där nu. Vi kan se här. Här är en Kina som till här, va? Det ser ut som en Finder eller någonting. Ja. Titta på dem här. Vad gör vi? Tanken är ju nästan identisk. Ser du det handtaget där? Ja, jo. Nästan identisk. Vad har vi här? Primerblåsare. Ja. Vad har vi här? Uttag för primerblåsare. Ser du det? Ja. Det är exakt samma luftfilter. Ser du det? Ja. Det är i stort sett. Vi kan skruva sig och kolla detta. Det här är ju två olika, helt olika sågar fast det är samma. Det är bara att man måste ställa till plasten här, va? Du ser ju. Samma jävla tändnatt, samma förgåsare, allting. Oj. Ja. Ser du det? Ja, Exakt samma. det skiljer ingenting ju. Nej.
Så är det. Men de här sågarna som de har sålt där inne, de här, de har ändå hållit ganska bra. Vi har gjort massvis med sådana här sågar. Eller sålt massvis. All right. Och det är inte så jävla ofta att få in de här. Det är ett par stycken om året kanske. Så det är helt okej. Men rätt lustigt ändå om det är exakt samma grejer. Då borde man... Ja, tanken är exakt samma. Ja. Då kan vi kolla så här också då. Men det borde finnas reservdelar då, tänker jag till. Eller vi kanske inte har så mycket reservdelar till Finder heller. Det de har bytt, det är ju den kåpan där. Jag är med fan på att det ser ut samma sen, va? Ja. Och så är det plast här. Där är ju gjutjärn. Okej. Ljuddämparen är ju exakt lika identisk. Ser du det? Nu ska vi se. Yes. Alltså var där. Mm. Ja, det var väldigt... ja. Ja. Och kastskyddet. Borde att det är exakt likadant. Och det är det. Det är exakt likadant. Det är lite mer utformat så, men de har hottat till plasten lite här och där. Så jag är helt säker på att det är samma motor om man säger så i den då. Det är jag. Men skit i samma. Problemet jag känner lite med de här sågarna också, det är ju att vi kan inte tjäna några pengar på dem och jobba med dem. Så jag menar, Ja, nej. alla som håller på att jobba med de här, det vet ju ni också. Man kan inte ta in en Kina så och så hålla på i 2 timmar. Och ta ut 1500 spänn. Förstår du vad jag menar? Ja, nej. Det kan du inte göra på sån här. Det är bullar på de här, va? Men vi avrundar det. Jag kommer ringa upp den här killen och säga till han att ta det här numret och skaffa en tändspole så kan vi byta den. Mm. Det kan vi göra. Det gör vi inte. Så är det. Sen tror jag säger nej till de här Kina-sågarna i fortsättningen. Om det inte är så att de kommer in med delar eller någonting och hjälpa dem att byta då, va? Nu ligger ju vi lite före med lite filmer och grejer. Så jag tror att jag tänker med kommentarerna där, men vi kan läsa upp några bara, va? Ja, absolut. Så har vi det gjort. Så blir det lagom med halvtimmesfilm det här, eller vad är det sånt där, va? Ja, någonting sånt. Jag vet inte vad vi är uppe i faktiskt. Jo, jag såg också det att det är väldigt många nu. Jag såg han Rickas garage, jag följer honom. Ja. Och sen Frico, han uppe i Norrland. Han följer jag också. Hans fru har tyvärr gått bort. Ja. Så vi beklagar, om ni tittar på detta, för jag vet att vi följer oss, så beklagar vi jättemycket för det. Vi är jätteledsna för detta. Så är det. Han fick ju någon Vevor svets han kollar på nu då. Och Rickas garage körde ju någon motorsåg, Vevor. En billig såg kostar några tusenlappar. Ja, jättebra. Såg ut som de här sågarna som vanligt. Det är säkert okej om det finns reservdelar då, va? Och Vevor kanske har det, jag vet inte. De kanske har reservdelar till sina grejer. Mycket möjligt, så kan kolla det. Men vi gjorde också ett samarbete med dem. Som alla andra nu då. Och jag valde ju inga maskiner. Det vill jag inte testa. Jag vill inte testa några motorsågar, trimrar. Eller någonting som snurrar med bensin eller någonting. Jag vill inte testa det överhuvudtaget. Men däremot så kan jag testa verktyg, så till dem då. Så våran första grej blir... Om du väntar lite där, Alex. Ja. Jag kan inte visa för mycket här nu. Men jag ska visa andra grejer här. Ska se här. Det är lite koder och grejer här, va? Som jag inte kan visa. Vi ska se. Det är vår... Vad vill ha nu då? Confirm. Avbryt där lite så tycker vi stå och sköta på så här. Visst. Jo, den här vill jag testa så till då. Den här kameran. Hänger du med? Ja. Och så finns det ju lite grejer. Man kan gå in i rör och grejer. Och jag vet inte hur långt det är. 6,4 millimeter.
Det var ju... Ja. Så ser den ut då, va? Och det är HD och du vet, det är allt möjligt där då, va? Så den ska vi testa. Tänkte jag. Och du är runt där så... Borta. Ja? Vad är det? Ja, det kan vi bara klippa bort. Jo, så testar vi den grundligt i cylindrar och lite grejer och ja, vi kan ta någon bil och öppna och titta i cylindern och lite andra grejer hit och dit. Det kan ju vara roligt att ha en sån kamera. Så testar vi den, vad vi tycker och tänker, och vi har skickat ett brev till Vevo och sagt att vi kommer säga precis vad vi tänker. Om det är skit så kommer vi säga att det är skit. Tycker att den är bra så säger vi det, och vi vet inte hur länge den håller. Vi kan aldrig släppa några garantier på det. Men så lottar vi ut den sen till någon av följarna där. Det blir bra, va? Det blir väldigt bra faktiskt. Fast vi hade behövt en sån själva. Ja, jo. Jag har en liten sån till man kopplar till mobilen. Den är ju helt värdelös. All right. Men vi skickar ut den till följarna. Gör vi. Ja, men Så, då så. nu ska vi se då. Senaste använd. Obesvarade. Så, nu vet inte jag om Rebecka har svarat massa här då, va? Nu ska vi se här. Hans. Han säger så här, hur vore det med en verktygsvagn med mindre modell istället för att springa hit och dit? Ja, jag har flera vagnar faktiskt. Jag har en vagn där, jag har en vagn där inne med verktyg. Men problemet är att vi har så otroligt mycket verktyg så jag kan inte få plats med allting i en vagn. Det går inte. Därför får jag springa lite hit och dit. Och jag behöver ha det, tro mig. Tack för tipset annars. Men jag gillar och grejer då, va. Sen har vi Jörgen Larsson 7270. Bra och schysst att tävla ut in i testar. Vad kul. Blir ju ingen kostnad om ni får sakerna också. Sådana ärliga tester är alltid intressant. Ja, men det är kul att höra. Ja, faktiskt. Den där kostnaden vi får, det är ju fraktkostnaden, men den tar vi. Sen är det Tommy Persson. Jakob, kan vi få greja någon gång? Det vore väldigt roligt att se Tommy. Vi håller på med en film med honom. Men han håller på att laga en gräsklippare. Så vi kommer med honom där. Ibland vill han inte, ibland vill han. Så jag vill inte tvinga honom. Då har vi Peter Nordberg. Ni är så bra. Hoppas att Rebecka sköter kameran i fortsättningen så mycket bättre. Alldeles. Ja, jo. Fick kritik. Jag får steppa upp lite. Men ni är toppen allihopa så här. Ja, han säger så mycket. Jag tror det är bättre med den andra kameran. Jo, men så är det. Då ska vi se här. Per Andersson. Testa olika verktyg kan du göra. Men ta vettiga, praktiska, användningsbara grejer. Och känn på kvaliteten så det håller. Och det kan jag lova dig att vi kommer göra. Det kommer vi göra. Nu ska vi se här. Pekka 0306. Ännu en bra film. Var är Alec idag? Mycket kört bakom kameran idag. Lite skillnad. Det är Becka, vet du. Och kört ut. Fattar du det? Ja, jo. Ja. Så där fick du en pluspoäng, vet du. Ja, det går upp på det hela tiden, vet du. Ja. Ja, hon har till och med svarat här ju. Ja, du ser. Ja. Fan, är hon inne och svarar här? Ja. Då ska vi se här. Mattias Danielsson 2671. Gött jobbat, tummen upp. Tack för det. Men vi vill ha film på Husqvarna Rider som Jakob skickligt ratt upp på hissen. Ja, men då gör vi en film på den. Vet inte när den kommer, för vi har ju några filmer i förväg nu, men vi ska göra en film på den. Den 214C där. Väldigt fin maskin. Otroligt bra maskin. Så Kevin QH9SU. Ni har blivit SVT-kändisar. Ni är på tv överallt. Tack för en toppenkanal. Tack Kevin. Då ska vi se här. Sen har vi någon som heter ZT-Tech 4257. Hallå mannen. Hallå. Jag köpte mitt batteri på Biltema och när jag kom hem mätte jag statusen med Biltemas batteritestare. Det var bara 69%. Jag talade med en man på batterisidan och han sa att har jag laddat batterierna du ska
ta det som jag har gjort. Ja just det, ett kryss på med kulspetspenna. För det har jag laddat. Tog min mätare i butiken och mätte. Inget var över 85%. Åkte till Jula som hade 99% och köpte detta. Och det har hållit i 5 år. Laddar under vintern nu med Julas S12 volts laddare. Och den visar nu 13,6 volt. Ja men det var ju kul. Det var ju bra att du hittade ett bra batteri där. Jättebra. Ingen flytt. Gött att Jakob kom in och styrde upp logistiken. Ja, han kom in där helt plötsligt när vi gjorde servicen på maskinen där. Sen har vi Lasse Ledin. Piff och Puff var ju någon tidningar för 45 år sedan. Vilka Piff och Puff lever? Ja. Det vet du? Ja, det vet jag. Det har jag koll på. Men du vet inte vem... vad heter han? Ja, ja just det. Ja. Johansson Karl, hej alla glada, bra film igen. Jakob är otroligt härlig. Ja, man skulle vilja se honom grilla en lunchkorv åt er och använda hovtången vid servering. Ja, det kan vara någonting. Vi avslutar det. Det kan vara någonting. Vi kan, ja, han stackar en rostig jävla hovtång. Herregud. Ja, det kan man säga. Men det är din va? Ja, det är min. Det är min. Jag fattar inte varför man har på sig nu. Det är varmt, men det är jävla vanesak. Ja, jag tror det. Man skallar lite grann. Ja, men man gör ju det. Så jag tar fram på mig min igen. Ja, precis. Men gott folk, vi får fortsätta att jobba så det händer någonting här. Det är bara massa kört hit och dit. Här fick jag in en tvätt här precis nu. Ibland kan de komma in så här också, nedplockade. Här är Då det. får vi plocka ihop då. Problemet är frostskada, sprucket hus. Oj. Ja. Svindyra, kostar nästan 2000 spänn. Uff. Låt dem inte stå i frost. Då spräcker jag. Tog ut vattnet i alla fall. Så mycket det går om ni ska göra det. Så får ni chansa på det. Så vi säger hej då för denna gången. Och så får ni ha en riktigt bra dag. Jag vet inte vilken dag den här filmen kommer släppas. Men ni får ändå ha en bra dag. Och tack som fan för alla kommentarer. Tack för allt. Vi kommer nu när vi får in grejer och så återgälda detta till er då. Så ha en toppenbra. Glöm inte att prenumerera. Hej. I en verkstad i Fjärås där gnistorna slår står gräsklipparmannen sen 35 år. Skruvar och händer med olja och stål. Vi lagar det mesta, det är liksom vårt mål. Motorn den hostar, kniven går snett, men vi vet exakt hur man får allt rätt. Från gammalt trotjänare till nyaste snitt. Vi ger maskinerna livet tillbaks igen mitt i ett snitt. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Gräsklippare, motorsågar, vi har gjort det här i år. Trimmer så högt tryck, inget känns för svårt. Med 35 års erfarenhet, ja det sitter hårt. Motorsågen skriker men kedjan är slö. Vi filar och fixar tills den sjunger igen. Jo, trimmen den vägrar, vill inte starta alls. Men vi känner ljudet, det sitter i hals. Högtrycksvätten tappar tryck och mod. Men vi skruvar lugnt, vi vet vad vi gör. Helt god, här stressar vi inte, tar det steg för steg. För kunskap slår alltid igen vägarnas väg. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Verktyg, maskiner, sånt andra ger upp på ett år. Från villa till verkstad, från proffs till amatör. Vi får maskiner att leva, det är det vi gör. Vi startar en YouTube-kanal mest för skoj. Tänkte några klipp, det blir väl lite stoj. Men plötsligt exploderar både visningar och ord. Kommentarer, feedback, folk över hela vår jord. Ni lär oss, ni hjälper, fortsätt som ni gör. Det värmer mer än man någonsin kan tro eller bör. Så kameran rullar bland skruv och bensin. Verkstad och vardag helt utan maskin. Fasad, jag menar. Det handlar inte bara om muttrar och ljud. Det handlar om yrkesstolthet, respekt och mod. Att visa hur saker funkar på riktigt som förr. Inte bara byta, utan förstå varför. Sista refrängen i Fjärås, vi står kvar än idag. Med händer som kan och ett jävlar anamma lag. 35 år i verkstadens ljus. Från första start till sista skruv.
upp och säger nej. Du vet vad du ska, kom till oss, till mig. Gräsklipparmannen i Fjärås, ja det är vi. Reparationer, passion och lite YouTube-magi. Gräsklipparmannen i Fjärås.